kissa. Så det är väl lite ni själva också så. Vi. Lite vi. Ja, att ni ska inte komma och anklaga oss va? Nej. Är det så? Har jag sagt det med du? Har jag sagt det? Nej. Nej, precis. Precis. Fick ni ingen sprit i taxfree? Har ni inte åldern inne eller? 25 år. Nej, 20. De hade höjt till 25 för att det är så mycket ungdomar. Ja, det var igår kväll det. Ja, igår kväll ska vi sprita. Jo, men det... Det är av andra orsaker, det är för att annars blir ordningen som den blir, vet du. På natta. Ser du vad de mjösa till? Färje! Jag tror att man är i riksdagen nu. Stockholm och landstingen är chef från däck 7. Kan vi få gå båten då? Då blir det någon jacka. Jag har bara tagit en jacka med. De har tagit den. De har ju bara hemma plagg för fan. De har ju väskor allting. Och ska inte vi få där för att vi betalar eller? Jag tänker inte åka in till mig. Jag tänker inte betala för någonting inte har gjort. Det tycker fan inte göra. Det ska de fan klart för sig. Jävla idioten. Våra grejer då, men får vi dem? Sen när ni har betalat. Hej. Men vi har betalat. Om vi inte kan betala nu ja, då? Ja, vi pratar med polisen. Vad händer då? Vems väska? Den måste jag ta. Inte bara. Passar du det? Ja. Ja, men jag, det är det här va? Jag är arbetslös. Ja, eller hur? Det är dumma. Jag går i skolan. Du går i skolan. Du har 750 spänn i månaden. Jag är arbetslös. Jag går på socialen. Jag har en lägenhet. Men hyra på 2,8. Och så ska det vara mer än man ska betala det här skiten. Ja, så ska jag betala det här. Jag ligger redan back för fan med... Det är fan inte sant då. Hej, hej, jag går. Hej, hej, jag går. Vart på råsen här så ska vi hem och sova som alla. Nej, hallå. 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 På med korken på flaskan, det är icke tillåtet. Hårspray? Hårspray, det är väl inte hårspray? Du har korken. Koskenkorva är väl inget hårspray i alla fall. Hur kommer den till Norrköping utan pengarna? Ja, det är ganska svårt. Ja, precis. Vi har buss där inne och ni har biljetterna i påsen. De ligger och väntar där. Ja. De ligger där och väntar. Och Jonsson och hon kommer inte på bussen utan våran biljett. Vi är 8 personer som måste komma hem. Ja. Vi kommer inte hem på om inte utan... vi får jävla biljett alltså. Om inte får en jävla påse. 8 personer menar. Vad ska vi göra? Ska vi sova i diket eller? Ja, vi måste ju komma hem till Norrköping eller hur? Våran buss går i 20. Har ni rivit kortrösta på det? Tyvärr, nu har inte min plånbok på den. Har ni rivit kortrösta på det? Nej, men jag... Fy fan då. Nu har jag... Har du... Är någon som rivit? Är någon som har någonting till styrelse? Tyst nu får vi höra vad han säger. Jag säger som det va? Vem står... I det här fallet, när ni bor i en hytt, där det är sönderslaget och de har ersatt ett skrav. Oavsett nu vad som har hänt. Ja precis, men vi behöver inte vara oroliga för det. Men vad är det som gäller? Vad är det som gäller nu att vi kommer en buss? Det är som problemet ja, att jag har... Bussfan alltså, har redan gått tror jag. Ni gick väl en minut sen. Jag har alltså inte, jag måste i alla fall...
Ja. Ni måste, jag måste i alla fall se till att få identifiera det, va? Så ni får följa med upp till polisstationen så får vi se till vilka det är. Vad är det som händer? Ja, hur fan kommer vi hem sen då? Ja, precis. Hur kommer vi hem? Vi bor i Norrköping. Vi måste ju kolla hem på det på något sätt och ta, titta på det. Ingen har pengar. Alla är panka. Ni är helt rena. Vi är inte då, ens... får vi så fall. Vi får prata, men vi får kanske prata om ni har några... Vi kan vända till där nere. Vi har socialkontor i Stockholm i värsta fall. Socialen. Ska vi ha socialen på oss att vi ska komma hem? Det nej, jag blir av med min lägenhet då. Ja. Så det bara, hallå. Nej, det är inte på det sättet. Hjälp ska vi ska fixa på något sätt. Jag kan alltså inte just nu när ni är misstänkta för det här. Släppa er ut. Jag måste identifiera er. Oavsett. Ja, självklart. Men det är så kul att komma hem dagen efter när vi ska komma hem. Vi ska hem till våra kompisar, vi ska sitta där. Du vet att de kommer inte iväg utan våran biljett. Vi har fest hemma hos min kompis som är i Norrköping. Och vi skulle komma dit. Men nu är det ju ett faktum att alltså, ni bor ju en hytt som livet... Sönderslagen. Ja, precis. Ja. Och det är kanske det, det är ett faktum som jag måste först och främst rätta mig efter. Va? Ja. Det är faktiskt så. Okej. Okay. Kutullan satama. Huomio. Pikajuna Helsinkiin lähtee raiteelta 2. Hyvää matkaa. Kiva. Sniltonget till Helsingfors Agor från spår 2. Trevlig resa. Kysyvät töitä, että joo, että löysikö sä töitä ja sanovat täällä näitä joita. Ei meidän nuorille kaverille ei löydy täältä Suomesta, ei löydy töitä. Se on kyllä aika vittumainen, kun Suomessa on, että jos on töissä, niin pitää olla semmonen... Jos menet töihin tätä Suomeen, niin pitää olla vanha ja kokenut. En nuorille... Här är videokameran. Hallå! Det här var ju självfart. Här. Toneksi meillä on tää. Se pitäisi olla... Se on tässä hyvä ainakin, mikä tää... Jos vaivailu vetää, niin... Täällä on sen verran hyvä ollut, tota, että täällä on kaikki verovapaata ja... Tää on oikeastaan niinku annut semmonen paikka, mistä voi työtön suomalainen niin vapautua, niin on laivamatkat. Koska täällä on kaikki niinku verovapaata ja halpaa. Täältä saa niinku alkoholia ja kaikkea partavettä ja sun muuta halvalla. Täällä voi ihme niinku rentoutua ja muutenkin pitää hauskaa. Sit kun mä menet tuonne Suomen puolelle, niin siellä on paha olla. Te däran. Te ju lite. Vi kollar lite pubben här. Det är däran. Det är ju märkligt att man ska ge sig på föremål. Nåja, i och för sig så kanske väl det är bättre än att de ger sig på sina medpassagerare. Man undrar ju, vad vi såna när vi var i den här åldern. Man glömmer så fort. Ja. Demensen. Mer eller mindre. Precis. Det där han... Vakterna, förut nu blev jag anklagad för att ha stända taket. De hade ryckt ner någonting. Aha. Så hamnade jag på ullesändning. Jag hade inte gjort någonting. Alltså jag var helt oskyldig alltså. Var det på den här båten?
Sjunger aj, aj, jeppi, jeppi, aj. Sparkar du? Sjunger aj, aj, jeppi, jeppi, aj, jeppi, jeppi, aj. Du ska få min gamla skjorta när jag dör. Se va per il trappero che tutto sono stato. Anni vita ni ripete. Niente cosa canso. Ah io. La presa su sembra che vaga me che ha preso tanto. Ah io. Io. E io vorrei stare. Ne io, io vorrei sto sacco. Che ha bisogno me se to la Dottemi ruoca di conosce. Dottemi ruoca di conosce a tutte a. Caverran tota kaveri on meistään niinku tota tuon kitkan. Sitten on kaverilla on semmoinen niinku kaverilla auto, että kaverilla veneet ja kaikki. Enää sen nyt sekoit. Ja tuon tuon niin kaverilla on mersu sun muut tota ja kitka on pystyssä. Toimii helvetin hyvin. Siinä ja tota sitten vielä kaveri käypi tuolla semmoisella työttömien ruokaus. Niin, käy työttömien ruokaus. Vielä lypsymässä. Niin, on lypsymässä vittu. Man är full eller något. Om man är snäll. Precis. Man ska... Är man snäll, då åker man ju aldrig fel sen. Om man är snäll, ja. Det spelar ingen roll om man är full. Nej, nej. Det är därför man åker på båten. Det är som en stor skillnad, precis. Ja. Väldigt rätt. Är det men Romanda, då ska vi ju vara ja, måttligt. Är... Jo. Man ska vara glad, annars blir det ju förstört. Inte jag glad? Ja, visst. Jo. Det. Men sist, jag var skitfull. Ja. Ja, du vet. Och så åkte jag så här. Vakterna sa, så det var några finska scener, jag är svensk, och finska vakterna, de hatar svenska typ. Nej, nej, det tror jag inte. Nej, men typ, ja, du förstår. Nej, det tror jag inte. Nej, men, så sa men de snackar kanske på ett lite annat sätt jo, än vad du är van vid. Jag hade inte gjort någonting, och de hoppar på mig. Jag, alltså, jag kan inte bråka eller slåss eller någonting, jag bara puttar bort det. Jag satt fyllsel 12 timmar, och sen fick jag prysa taket jag hade sen, jag hade inte haft sen någonting. Då bråkar man. Och i någon sån här svarting, du vet, senare. Finska senare, det finns det gott om. De börjar bråka ofta. Det är de som börjar bråka. Nu ska du vakta tunga. Jo, jag vaktar. Men alltså, jag sa finska senare. Det började med så att de går tillbaka. Kört det som du har kört det hittills. Jo, men man är full och glad. Precis. Take my hand, take my whole life to you. Oh, I can't tell fully. So. Det är du som är chef här? Ja, ända till Sverige? Ja. Härligt. Så om någonting strular till sig så kan du komma till mig och då, säga. Och om det är någon som bråkar med mig, lita på mig att jag aldrig har börjat bråka. Är det någon som börjar bråka, det är någon som börjar bråka med mig. Jag tar inte så mycket mer. Okej, du är jättetrevlig. Då pratar vi med varandra. Okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Det är bra. Ha det bra. Ha det bra. Hej då. Hej då.